platsen. Ja. Den här jävla veckan har ju fått sett en hel del alltså. Tjenare, Jimmy här. Nu är det dags för äventyr igen. Jag nyss kom hem från Oslo, var där och rev en scen. Och ja, nyss kom in i garage igen nu på en söndagkväll. Och jag ska lite skyndsamt ta bort min distans här som jag har byggt. För jag ska nämligen hänga på Megan och åka till, ja jag vet inte, men vi ska ju ut i Europa och åka, så vill jag ju få sänkt ner så jag klarar mig under 4 meter. Den här distansen har jag byggt för det är jävligt käckt att ha nu när man åker runt här i Norge och Sverige. Kunna ha skärmar kvar och så lättare att koppla de flesta. Då kan man köra vanliga trailers och en Mega, det liksom ser ganska okej ut. Ja, nej men så av med distansen, på med skivan där igen och så tvätta i ordning den andra trailern. Och sen vänta på ett litet samtal imorgon då vart jag ska ta vägen. Det blir riktigt spännande. Ja, det lät väl som det skulle kunna bli Spanien kanske, men man vet aldrig. Det kan fort bara bli Borås. Ja, men vi lever på hoppet. Då var det bytt. Det tar typ bara 20 minuter så det är ju inte så jävla farligt. Det blir väl lite värre när man ska ha upp en kanske. Och så om man inte har någon hjullastare. Men jag har i alla fall tagit med mig grejer ifall. Så jag har hängt på balkra där och så tar jag med bultar och så är det väl kanske en 3/4 arbete, men det kan ju fort bli att man inte har det bättre för sig om man står och väntar någonstans. Ifall jag behöver upp en liksom. Om det blir en långtur med en vanlig standardtrailer ner till Europa, så då kan man ju liksom kosta på sig det. Man står ju ändå säkert och väntar på en hela färg, då kan man väl veva och fixa det där då. Så ja, nej, jag bryr mig inte om att köpa en höjbar skiva. Jag vet ju att det finns också, men den, nej, det ser rappligt ut. Nej, koppla upp trailern. Jag håller på att göra en liten översyn här. Trailern är ju obesiktad, så den ska jag in på besiktning med. Och ja, just det. Det blev Spanien och Granada och Madrid som ska låsa på, ser ut som. Men jag ska ju genom Tyskland då, och där är det 4 meters totalhöjd som gäller. Och jag såg att jag låg ju fan på närmare 4,10. Det var ju klantigt i mig. Så det här är smidigt med krontrailern. Det är ju samma princip på många andra trailer. En del är till och med har ju luftpumpar som man inte behöver pumpa själv då, men här stänger man bara en ventil. Och så är man taket så. Det jag gör nu är att sänka från maximal till där. Då ska det bara få på. Så. Nu är den, tror jag han hamnar på 3,99 ungefär, så det blir perfekt. Ja, det är alltid skrottrailer. Den här har nog haft ett hårt liv på en jävla järnväg, för han är rostig som satan, men han funkar. Ska den få se lite Spanien, den här stackars trailern. Ja just det, vi ska hyvla lite brädor, såga lite brädor och hyvla dem så att det blir, nu har jag bara satt dit, det är egensågat. Jag ska ta hyvla också tänkte jag, så det blir trevligt. Det blir nästa projekt. Jag har hela dagen på mig, lasta upp imorgon eller jo. För då kommer söderut i Sverige och sen ska vi lasta i södra Sverige till Granada på onsdag. Gå ut med färjan då. Ja, men det kan nog bli bra.
Ja, bilprovningen gick väl så där. Ja, det gick väl ganska bra med tanke på att trailern har stått i typ 3 år. Det var lite dåliga bromsar varnade han för. Så, men jag tror nog det har, om man gjort den här turen så är det nog ingen fara sen. Dålig, det var bara på en axel så det är ju inte någonting jag är orolig för och känner mig att jag är trafikfarlig. Så dåligt var det inte. Ja, nej, men nu är vi strax framme där vi ska ta första lastningen här. Det börjar ju med Stau då, kommer till Kiel, lämnar Stena-färja här. Och det är ju världens sämsta ställe att gå i land typ. Jäkla synd för det hade ju passat minst lika bra milmässigt med Malmö Trave. Och så 100 med 16-båten. Så fan, det där är jag lite missnöjd med. Jag förstår ju att det är ju jävligt svårt att boka båtar idag också när det är... Ja, man måste ju boka i tid och hade jag inte hunnit med den båten, ja, då ställer det till det. Så det blev ju så här, men fan alltså, det är drygt att komma i land klockan 9 i Kiel alltså. Då föder jag verkligen Trave. Ja, vi får se vart det går då. Det är lite halvstressigt om det ska hinnas med en fix tid på tisdag nere i Granada. Vi får se, det är inget annat att göra. Och ja, just det, sen är det även truckban i Ruhrområdet eller de katolska delar i Tyskland, så det får man inte köra. Så det är, som det är nu så är det att köra vanliga vägen mot Paris och så sen ner Bordeaux och så vidare. Så det är lite synd. Annars hade man ju kanske kunnat ta Bremen och några andra vägar för att slippa lite köer. Nej, inte Bremen, jag menar Hannover. För Bremen är det riktigt kukigt in nu, säger de. Nu är vi ändå inne på det negativa. Och vad är det för fel på er hundfolk alltså? Släpper runt på de här på trånga båtar bland folk. Och när vi ska gå ner liksom. Och nej, fy fan, det är liksom 20 hundar som ska skälla. Och det är kiss i gångarna. Alltså det är utvecklingsstört alltså att släppa med er djur på de här båtarna. Det är utvecklingsstört, det är fan djurplågeri är det. Är det någon som är djurvän så är det jag alltså. Nej, det är synd om dem. Det är det. Och det finns de som är hundrädda alltså, och så stora hundar som ska skälla. Nej, för fan. Man får nog göra ett val. På stora vägen då, fått upp farten. Så är det ganska lugnt ut ändå. Kanske tack vare att det är som någon helgdag ändå. Så ja, vi hoppas väl på att kunna gasa sig genom både Hamburg och Bremen då. Bremen ser väl så där ut. Men planen idag är... Ja, det räcker med 9 timmar så kan jag hellre komma ikapp lite så att jag kan starta tidigare imorgon bitti. Har jag flyt så kanske jag kan starta vid 4 där, 5 någonting. Då har vi några timmar som det är lite lättare att köra på. Så vi satsar på första och svänga av i Osnabrück och ta oss in i Holland och sen till Belgien. Vi ser, här har vi egentligen omkörningsförbud för lastbilar här som jag ligger nu.
Det är ju en satans kö alltså. Men faktiskt så ligger ju lastbilarna i innerfil nu och blockerar för folk som ska av och på vägen. Så det, är liksom, det finns ingenting att tjäna på att ha lastbilsförbud där. Det ställer ju bara till det. För då måste ju bilar som ska både in och ut tråckla sig mellan lastbilarna. Och lastbilarna ska ju egentligen bara köra en transit här. De lastbilar som kör transit skulle ju kunna ha egentligen vänsterfilen för sig själv. Samma syndrom har vi i Karlstad. Så här blir det egentligen när man fixar omkörningsförbud. Det ställer egentligen bara till det. Men nu är det så pass mycket lastbilar som kör olagligt här så de kommer ju ha stort problem att bötfälla oss. Så därför tycker jag det är bra ju fler lastbilar som bryter mot lagen som möjligt liksom, för då är det liksom inte lagen rätt liksom. Ja, är det fel och jag tycker nog inte det. Jag får stå på mig i så fall. Jag tar böterna för laget. Ja, här har vi typ en halvmil med kö som ska in i Tyskland. De har ju stängt gränsen ganska rejält. De har störtkoll på gränsen nu. För att de går igenom alla lastbilar, alla personbilar som passerar inifrån dem. Ja, jag har varit med om det även när jag kommer från Tjeckien. Samma här verkar vara från Holland. Den här kön skulle jag inte vilja stå i alltså. Fan, när man ser sånt här, det är ju... Nej, fy fan, det är ju 2 timmar med köer. Ja, sjukt. God morgon, då är det dag nummer 4, klockan är typ, den är 2, lite drygt. Har startat är vi på Iters och är på väg söderut och har svängt ut på nationalen här för att spara lite pengar. Den är till och med 2 mils omväg här nere. Lite sämre väg, men nu på natten så spelar det ingen roll. Att jag kör natt nu, fy fan, det är varmt ute alltså på dagarna. 35-36 grader var det igår kväll och man börjar bli lite orolig då med däck och kylarsvangar och grejer, så då kör man inte saktare. Så nu har jag tillfälle att gå upp lite tidigare då. Tog bara 9 timmar i natt och då kunde jag starta klockan 2. Just det, AC:n, den märkte jag ju inte med igår heller, så jag var in på en Iveco-verkstad som låg bara någon kilometer efter motorvägen, men de hade ju såklart inte tid, det var ju lite synd. Klockan var ju typ 3 på fredag eftermiddagen, så deras AC-kille hade gått, sa de. Men jag har ju tak-AC:n, men den mäktar ju heller inte riktigt med när det blir de temperaturer. Det blir ju liksom så att så det inte blir helt olidligt liksom. Då går det bra med tak-AC:n. Lite AC har jag väl kvar också, men ska jag se om jag hittar någon verkstad sen. Jo, jag har väl 60 mil kvar till målet för idag, och jag ska ta en liten omväg här för att få en trevligare helgvila. Jag ska ta en 45, tänker jag. Hotell och grejer utanför Bardenasöken tror jag det är. Jag har varit en gång tidigare, så jag vet att det finns en fin grusplan där som man kan stå på. Var där med husbilen, så det är som en vänparkering. Ingen ställplats, men där det brukar stå mycket vänner, så jag ska ställa mig där. Och jag är även en kompis, så jag tror ni som har följt mig på kanalen kan säkert lista ut vem det är. Hon kommer och möter upp mig, så vi ska ha helg tillsammans här nere. Så det blir ju trevligt. Ut och åka, vi har lite sevärdheter runt omkring där, så det
få ha lite semester tänkte jag. Då, i Spanien på väg till Madrid. Det blev ju en 45 här då och 2 nätter på hotell. Det gjorde riktigt gott. Det är ju 40 grader varmt nu så det gäller ju att ja, AC:n på taket hänger inte riktigt med så det är en sån helgvila i lastbil, nej det går inte. Så 2 nätter på hotell, jävligt mysig by där ute och sällskap, mycket trevligt. Så nu gäller det väl att, ja jag vet inte. Jag kommer till en lossningsstället nu vid 1 och det är säkert siesta då är jag rädd för. Och AC:n får jag inte fart på bil då så då jag ska se nu om jag kan hitta något ställe och fylla den AC:n på. De 2 tidigare verkstad hade inte tid, de jag kollade på i fredags. Men vi gör ett nytt försök idag. Annars får vi ta det efter lossningen. Jag såg att det var en hel del verkstad i det området. Så det borde kunna lösa sig. För när det närmar sig 40 i den här hytten då är det fan inte riktigt kul. Alltså det gäller att man dricker och man dricker rätt och det gäller att man äter rätt har jag märkt. Fy fan, första dagen här då var det inte kul alltså. Men igår var vi ute och gick och då var det närmare 40 grader, 35-40 där. Och då gick det faktiskt ganska bra. Inte något värre men man ska ju inte förta sig riktigt. Det gäller att tänka på vad man gör känner jag. Inte riktigt van men ja, spännande ändå tycker jag. Nej men vi kör på till Madrid. Där har vi fått en tid här och få fylla AC:n och så får jag köpt ett expansionskärl här nu. Fan är jag på gång. Där, AC:n är fixad och humöret är på topp. Fick även köpt ett expansionskärl så det har jag med mig nu då ifall det brakar upp. Jag tänkte det är väl ingen idé att göra det borta. Liksom motorn ska kallna och i med kallt kyla vatten och sånt. Så det blir det med inte om. Då kan jag lika gärna göra det någon kväll själv här nu. Om inte annat så är det med bak i trailern som reserv. För det andra är ett litet hål i. Så det ser ut som det har frätt någonting på det. Så ja, det är skönt att ha med sig i reserv. After 50 meters, turn left onto -11. Jag skulle inte tro det. Ruby calculation. Ska jag inte svänga vänster där va? Ja. Nej men då så var jag kvar. 20 mil kvar till Madrid där det första lossningsstället är. Då är det dag nummer 7 nu tror jag. Har lossat sista stället i Madrid. Vi skulle egentligen lossa där igår men kom dit klockan lite för 4. De stängde 3. Det var lite surt. Jag hade hoppats på att de hade siesta och typ hade öppet till 7. Så det är ju lite svårt att planera nu när det är lite grön på det då. Det verkar som de flesta industrier nu stänger runt 3 på dagarna. Så flera industrier som stängde då så det är lite surt. Men så jag hoppas på att kunna köra ikapp nu idag och lossa Granada. För har jag tur då så ska jag kunna ta ett expresslass till Sverige igen då. Så jag hoppas att jag inte har sumpat det nu då med att jag inte hann lossa igår. Ja, nej men du, det här är varmt är det också. Nu är det bara 28 grader men
Det kanske brusar med den jädra fläkten. Asien funkar som man ska nu, så det är ju gött. Så 28 grader och strålande solsken. Det går ganska bra på nätterna nu. Man börjar bli van. Men så nätterna då räcker det med att köra fläkten på taket. Men att vara ute och gå, det orkar man fan inte. Man orkar nästan ingenting tycker jag. Man orkar inte ens fixa med datorn. Man kan ju liksom göra lite med YouTube och grejer. Nej, det blir bara att man sitter och läser och dricker vatten och te. Det är typ det. Så det ser ut som vi närmar oss en by här. Det är för jäkla god natur här omkring tycker jag. Det är som en stepp på något vis. Så den här vägen tror jag faktiskt till och med ny. Detta är ju mellan Madrid och Granada. Så jag tror inte ens jag har kört där med husbilen. Så ja, när vi stressar ner till Granada och så hoppas vi på att vi får lossa där runt 3. Jo, jag har till och med stämt av med dem så de ska kunna lossa mig till 4 idag. Så jag ska bli av med lasset. Så får vi se då när det bär iväg hem. Okej, okej. Gracias. Ja, undrar vad fan hon sa. Vi går väl. Det är ju inte en jävel som kan prata engelska. Jag har telefonen med. Jag ska ta och ringa i värsta fall. Jag tror man har fått lite dålig information, men jag tror att det här som jag kommer med är typ inte varor utan det är någonting de bygger här inne, så jag försöker väl leta upp någonting som ser ut som en byggplats liksom. Hello, my name is Jimmy. Do you speak English? Okay, I'm the driver here with the mesh panels from Sweden, and I'm on the site now and ordering. I'm in the facility in the middle of it. So I just the lady in the gate didn't know anything, so she just waved me through. Yeah, you see a blue trailer, blue and yellow, and a white truck in front of it. So I'm the only one, so you should recognize me. Okay, I wait here. Okay. Yep. Another. Okay. Yep. Okay. Thank you. Bye bye. De nada.